filma. Håll för munnen, håll för munnen, håll för munnen, håll för munnen! Han är ju inte. Men om du lägger... Nej, sluta! Nej! Men jag kunde ju stoppa ner näsen på dig. Jag ska bara sätta på filmen. Ingen kommer igen. Håll för munnen, håll för munnen. Jag kan inte. Men titta, håll så och så lägger du i den. Ja. Jag ska bara nu. Vänta, fortsätt. Är det på? Kom nu. Jag bara pausa typ. Ja, du pausa. Nej, den är nog på. Jag ska komma till det här. Ja, men jag kan inte... Dricker du då? Jag kan det inte. Ja, men jag kan ta tabletten. Alltså, släng du iväg den. Dricker du? Men häll i den lite så jag startar den. Nej, det blev det inte. Jag kan inte dricka så här. Nej, men det är fullt redan, man. Fan. Men kan du inte dricka en klunk när du sitter upp och sen luta dig bakåt och gapa? Ta jättelite. Ja, men jag kan inte ta med korten nu. Okej, vänta. Jag ska bara ta bort apelsinjuicen. Eller apelsinjuicen. Jag får allt. Jag vet. Vänta, jag vill bara dela lite Du bilder. flabbar du höll på. Jag bara, gapa! Men var tar du tabletten? Där. Jag lägger det på det blå. Håll för munnen så tills du verkligen har svalt massa gånger. Du får skita att det gick. Jag ska prova att svälja en bara så här. Nej, det kan inte jag. Jag ska. Men vänta lite då. Nej, det går inte. Men stoppa in den och sen tar du vatten. Håll för munnen. Håll för munnen. Håll för munnen. Den åker fan inte ner! Du måste inte med den. Gapa. Men du Stoppa lite för dig. Ja, men jag... Gapa! Du måste ju vänta tills jag lägger i det. Ja, jag kan inte. Gapa! Nu måste jag ha en handduk. Det är fyra. Nej. Det är kladdigt. Åh, minst sagt. Jag tycker jag är bäst på fotboll och svälja tablet. Fast det blir fullt. Du måste kolla på det där. Stäng i munnen. Ja, vad ska jag göra?